det blivande kungariket Sverige fanns ett landskap utan egentligt namn. Ett landskap av äventyr och utmaningar, av strävan och faror, i legendernas och sägnernas tid. Ett landskap som skulle bli Österbotten. Det här är berättelsen om 7-åriga Helena i nådens år 1375. Hon bor på Karlaby gård i Pedersöre socken tillsammans med sin far Lars Thorsson, som är en av de kändaste bönderna i nejden. Dottern Helena är hans ögonsten. Flera barn har han fört i graven, men henne har han fått behålla. Hon hjälper sina föräldrar med allt, ger mat åt hönsen och mjölkar korna. I år har hon blivit tillräckligt stor för att ta ut korna i skogen på vall. En dag i maj, måndagen efter Eriksmässan, har Lars just tagit i land efter en lyckad fisketur. Han ropar på Helena, som redan borde ha hunnit hem till kvällsmaten. Men han får inget svar. Lars känner på sig att allt inte står rätt till. Han väntar hela kvällen. Natten faller på, men Helena är borta och förblir borta hela nästa dag. Han drar sig till minnes det sista han såg av henne när hon gick ut i skogen med korna. Hon verkar så glad. Lars ser ut om sig. Han letar efter Helena, dag och natt. Skogen är ju full av okända väsen, huldrar och onda makter. För att inte tala om vilddjuren, vargen och björnen som lurar in på knutarna. På den 3:e dagen vandrar en förtvivlad Lars iväg till granngården och ber om hjälp. Tack och lov är nätterna ljusa, men förtvivlan gör att allting känns mörkt. Från flera gårdar letar nu folk efter Helena. Alla familjer har förlorat små barn, så desto mer värnar man om dem man fått behålla. Men Helena förblir borta. Efter 8 dagar kommer en av Lars grannar ihåg Kristina från Leppoby en dagsfärd söderut. Hon hade plågats av så svåra smärtor att hon ofta hade fallit i marken och trott att döden väntade henne. Men Kristina hade hört om den vördnadsvärda fru Birgitta som hjälpt många människor i nöd. Kristina hade lovat vallfärda över havet till Birgittas kloster om Birgitta skulle befria henne från smärtorna. Några dagar senare var Kristina fri från sina plågor. I sin förtvivlan börjar Lars be. Helena har nu varit borta i 9 nätter. Mörkret sänker sig och Lars faller i en orolig sömn. Nästa morgon väcks han av ett bekant ljud någonstans i fjärran. Lars rusar upp och ut på gårdstunet. Vad är det som närmar sig? Bland träden skymtar någon. Lars faller på knä i tacksamhet. Helena kommer sakta gående ut ur skogen, oskadd. Hur ofattbart är det inte efter så lång tid i vildmarken? Helena berättar att hon sett både björn och varg, men ingen dera hade skadat henne. Hon hade inte ens känt någon hunger. Ett sant mirakel. Så lyckligt slutar berättelsen om 7-åriga Helena. Helenas historia slutar ändå inte riktigt här. Vi skulle inte känna till den ifall den inte hade skrivits ner. Omkring år 1375 begav sig nämligen Lars Thorsson och några av hans grannar sig av mot Vadstena. Det var en riskfylld resa, en hel veckas båtfärd över öppet hav. Den följdes av flera veckors fotvandring till Östergötland, sammanlagt 1500 kilometer. Troligen skrev en nunna i Vadstena ner berättelsen på svenska. Den färdades några år senare ända till Vatikanen, där den skrevs ner på latin år 1391.
Berättelsen ingick i en mirakelsamling som användes när Birgitta skulle helgonförklaras av påven. Den svenska berättelsen kom bort, medan den latinska versionen kom tillbaka till Sverige redan på 1600-talet. Den förvaras idag i Kungliga biblioteket i Stockholm.